Du Danny, det var länge sedan vi spelade detta. Du, det var det verkligen. Vem är din farsa? Du, fy för fan. Första matchen här så är det faktiskt jag som är din farsa. Står och mular en unge med en citron där alltså. Du vet hur det är. Ja. Skillnaden också nu från sist vi spelade är ju att vi båda två är föräldrar. Så det här exakt, kommer att gå galant. Undvik farsans kärlek. Åh jävlar. Putta kackerlackar i samma hus i alla fall. Ja. Åh jävlar. Oj! What the fuck, vad gör du? Biter du mig i anklarna eller? Jag vet fan vad han gör. Kramar dig babys. Hur kramar dig babysen? Vad är det du har gjort för någonting? Vad har du ätit? Jag har ätit bläckmedel, jag har ätit lite färg. Kom här med dig. Kunde du gå in där? Då ställer man sig upp. Jävlar, du har gjort dig själv ju. Men jag kan inte ställa mig upp. Hur ställer man sig upp? Är det inte på att se eller något sånt? Kom, till pappa, ge dig en kram. Kom, älskar dig. Jag älskar dig min påg. Du dör ju nu ju. Hej. What the fuck? Du gör som Jakob. Du gör det chins nu. Gör chins, Sofie. Kom, jag kramar dig. Jag älskar dig, min lille bubbe. Aj! Kolla nu, jag ska göra lite chins bara. Vänta, jag ska göra lite chins. Eller gutt och träna lite med min son. Ja, för fan, bara hänga där. Jag har fastnat i vinkelbolten, Danny. Ja, det verkar inte bättre. Jag kommer inte ner. Pappa, jag ska kasta pilar på dig! Jag gör det, fan, jag buggar genom golvet. Jag ska kasta pilar. Men du dödar mig. Du dödar mig, ung jävel. Alltså, jag klipper gräset nu, alltså. Får man veckopeng om man klipper gräset? Får jag mer veckopeng om jag klipper gräset? Vad fan är det han tutar om? Helvete, vad stressigt. För? Kom, för jag krama dig, min älsklingskille. Min lilla älsklingspojke. Fin du är. Akta dig, gubba jävel. Jag är helt grön. Hoppar han in i dörren. Kom, att jag klippar dig, min lille son. Vill du ha en ny frisyr? Var tog du vägen? I cannot tell you. Kom, att jag pappa klippa dig. Far och son klippar gräset, det var fint. Det är vackert ju. Oh my god, jag blev påkörd. Pappa. Hallå ju. Jag är bra med dig. Vad äcklig pappa. Ta den där, ta mouten nu. Pappa i kalsonger, helt nyrakad. Hallå, du ska ta din barnmöt. Kramas. Nej. Guss. Ska gå upp och lägga dig igen. Stick härifrån, din äckliga jävla slimeboll. Jävla mardröms bränsle och se dig krypa omkring. Kryp igen. Gush. Ja, vad du slut. Nej. Hur fan vad äckligt det här är, skräckspel nu ju. Nej. Vad gör du där inne? Jag vill inte ha mammas mjölk längre, pappa. Jag stod pojken ut, pappa. Pappa, jag vill inte ha den, pappa. Så jävla äckliga armar som bara dyker upp. Nej! Gott med batterier. Vad fan? What is that sound? Hey! Pappa, jag vill dö, pappa! Pappa, låt mig bo. Jag ska göra hugg. Pappa! Pappa, jag dör nu, pappa. Pappa, jag vill inte leva längre. Far, min far. Nej. Pappa, vad är detta? Kolla här på mig förresten. Till vägen. Sticka fan, gubbjävel. Vejpa lite.
Fast bara på flippen. Bara för memes. Oj, jävlar vad grön du blev. Nej. Nej, pappa. Springer iväg med barnen. Du har ingen rätt att ta i mig på det sättet. Vill inte, pappa. Vad ska du göra med mig? Hur gör man liksom... Sticka ifrån. Hej då. Hur ger man dig liksom grejer? Låg det inte en dildo här någonstans? Yes. Jag dog. Så jävla gutt att dö alltså. Fy fan, jag ska bara städa här. Fy fan, man går runt med Dyson. Jag är len och söt. Kom, man kramar lite. Jag vet inte, jag tycker du är äcklig gubbjävel. Kan börja med någon. Springer du runt och spelar trumpet bara. Kom här och lyssna på pappa. Han har lärt sig något nytt. Pappa, du har alltid spelat rätt så dåligt, pappa. Det är typ svårt att spela fult. Ja, det var ju lätt ändå helt okej. Hur i helvete. Kom här. Kom åt ett fucking monster. Du är så äcklig så jag vill bara dö. Pappa, jag skadar mig och du skyddar inte mig. Pappa, jag skadar mig och du skyddar inte mig. Alla de här grejerna. Pappa, jag skadar mig och du skyddar inte mig. Bilen står helt hoppa här. Jävlar vad buggat spel alltså. Fuck, I'm out of here, man. Fuck you. You psycho. Gigi gaga, jag lär mig gå, pappa. Jag kan gå nu, fasan. Varför det ska gå härifrån, far? Far. En ny vacuum. Far. Ja. Ska vi städa igen? Hjälp mig. Ska vi städa upp här? Oh my god. Ser du till att vara lugn? Jag är lugn, far. Far. Jag är full också. Jag kan springa ut. Jag är helt full. Kommer du hit igen? Jag ska drunkna, far. Nej! Far, jag ska drunkna. Jag ska bli spetsad på staketet, far. Nej, men släpp. Men du hinner springa så långt! Du tar mig. Ska vi tävla? Jävla vidrig. Pappa, jag ska bada nu. Jävla. Pappa, jag kan inte simma. Vänta, vad fan är jag någonstans då? En strunkning! Pappa, hjälp mig, jag kan inte simma längre. Är det livvakten som kommer här nu? Vad fan, jag har ju en pappa, jävla kan inte, pappa kan inte heller simma, han har så jävla ett badring på sig för att rädda mig. Fan, får jag bort den? Och så världens största träsvärd har du också i handen.